riktigt nej. Jag trodde inte att det gällde dig, men nu förstår jag, säkert är det sant. Och jag vill hämnas, göra likadant. Försök ej starta diskussioner och förklara vad som hänt. Nej, gör dig inga illusioner, dina chanser har du bränt. Låt inte din skugga falla här. Glöm bort det gamla, skaffa dig en ny romans. Nu stänger jag dörren, så försök någon annanstans. Har du bränt?